20 minutes by walking. And also to the bus station, you should to walk by 25 minutes to arrive to the bus station. Ett 60-tal flyktingar som igår kväll kom till ett boende i Lima i Västerdalarna vägrade att gå av bussarna och har under dagen suttit kvar. De känner sig oroliga för att ha hamnat långt från sjukhus och affärer. We should to live here, but it's not as suitable for all of us. Flyktingarna fortsatte sin protest hela natten, morgonen och på förmiddagen. Migrationsverket och de som äger fritidsbyn har ändå förklarat att Limesforsen är en by där det bor folk och att det finns både en affär och en skola lite längre bort i området. They say it's around 20 minutes by walking. And also to the bus station you should to walk by 25 minutes to arrive to the bus station. Några av de asylsökande valde till sist ändå att acceptera boendet och flytta in, men runt hälften vägrade och to from where we were, Uppsala or another place, they said no. Och några av de asylsökande sitter fortfarande kvar i bussarna och kommer troligen att stanna där även i natt. Ett tiotal flyktingar som protesterat mot ett boende i Lima i Västerdalarna hindrar fortfarande efter 2 dygn bussarna från att lämna området. Migrationsverket har under hela dagen idag på plats försökt övertyga flyktingarna om att ge upp ockupationen av bussarna och acceptera boendet. Men övertalningsförsöken misslyckades. När Migrationsverket lämnade Lima sent i eftermiddags nobbade fortfarande 14 av de 50 flyktingarna boendet och istället fortsatte de att hindra bussarna från att lämna området. God morgon. Polisen har upprättat en anmälan om olaga hot sen en man igår kväll kom till Lima stugby och hotade de asylsökande som inte ville kliva av bussen där. Mannen har bankat på bussen och sagt åt de asylsökande att de ska åka tillbaka till sitt hemland. Enligt polisen har man inte kunnat gripa mannen. Mannen har bankat på bussen och sagt åt de asylsökande att de ska åka tillbaka till sitt hemland.